Henningsson betydligt nyare. Nyförvärv därifrån. Här, vad är det för färg på kortet? För det blir det ett väl. Liverstam får rött. Han får rött. Det är ett direkt rött kort på Fredrik Liverstam på Olympia. I 55:e matchminuten åker Halmstads kapten Fredrik Liverstam ut. Första känslan var att det var en tuff tackling och att det sannolikt var ett gult. Men det blir alltså ett rött på Fredrik Liverstam. Ja, det är en rejäl satsning, men ni ser också att han är på bollen i ett första läge. Och med tanke på det kan jag ändå känna spontant att det är något hårt med rött där.